Ja, Benny, får börja med att säga grattis. Du har blivit utsedd till Sveriges bästa ungdomstränare. Hur känns det? Ja, klassisk sportfråga, men det känns väl helt, helt underbart såklart. Det är några stycken som håller på med det här dagligen, så var en av de 11 är ju jättebra. Sen att vinna, det är helt otroligt. Varför tror du att just du har vunnit? Ja, det är svårt att säga, men förutsättningarna här nere på Zinken är väl kanske inte de allra bästa, och man lägger ner en hel del tid för att få Bayern Fans ungdomssektion att fungera. Så att, det kan väl vara något sånt kanske. Och du är tränare i 2 olika lag om jag förstått det rätt. Du kan väl berätta lite om lagen och hur det har gått för er under säsongen? Ja, jag tränar ju som sagt både vårt lag 04 och 03, då, alltså 8-10 år ungefär. Och vi tar väl, vad ska jag säga, in på våra konkurrenter och liknande varje dag, känner jag. Så att, det har väl gått bra. Mitt i kuppen, som det heter, som vi spelar, den har vi vunnit ungefär hälften. Och, ja, så att det går framåt. Och själva prisutdelningen då, det här priset, du ska alltså ner till Malmö och ta emot det under Oddset Hockey Games heter det nu för tiden, va? Ja, exakt. Pelle Mårt ringde mig där för någon vecka sedan jag hade vunnit det då, och berättade att prisutdelningen skulle ske nere i Malmö Arena då. Och det kommer tydligen ske innan matchen mot Sverige-Ryssland, så att jag åker ner här imorgon bitti och så tar jag emot det där innan matchen startar. Ja, häftigt. Man säger. Det är ju ganska tunga namn som sitter i den här juryn som har utsett Tommy Bostedt bland annat. Honom känner du sedan innan förstås? Ja, det gör jag ju. Jag har haft som tränare. Så. Men som sagt, det är Pelle Mårts, det är Peter Forsberg, Erika Holst. Så att det är några tunga namn, så att det känns ju klart trevligt att bli utnämnd av dem. Ja, och hur jobbar ni då i Bayern Fans Hockey Ungdom? Vad är det som utmärker ert sätt då? Tänka när det gäller träning och matcher? Ja, alltså vi försöker få in en röd tråd i föreningen som ska tas då underifrån från hockeyskolan och sen upp då genom hela ungdomsföreningen då, eller ungdomslagen. Och jag vill bygga lite grann som vi gjorde när jag var ung då, med Thomas Storm och Jan-Åke Tensu i spetsen. Alltså tekniska spelare med bra skridskoteknik, klubbteknik och så vidare. Så att, det ska bli roligt att kolla på Bayern. Anna, ungdomsansvarig i Bayern Fans Hockey. Kan du först bara berätta lite om verksamheten? Hur många lag har vi till exempel? Just nu så har vi ju 2-0-4-lag, 2-0-3-lag och ett 0-1-0-0-lag. Lite blandat. 0-4-0-3 spelar i mitt i kuppen. 01 tränar för att kunna spela där nästa år. De hade lite manfall i år, så att de drogs ur mitt i kuppen, men de tränar och ett jättebra gäng som kör på massor. Sen har vi också ett 05-lag som startar upp alldeles nu, så att vi förökar oss som vanligt på alla sätt och vis. Och så hockeyskolan som är jättestor och jättepopulär. Ja, vi har ju vuxit väldigt, väldigt mycket på väldigt kort tid. Det finns ju en del begränsningar när vad det gäller, ja, hallfrågan till exempel och sådär. Vad är det som behövs för att vi ska kunna växa ännu mer? Ja, egentligen så behöver vi en helt egen ishall för att kunna bedriva full verksamhet. Om vi vill utvecklas i den takt som vi gör nu, så kommer vi att behöva en ishall i stort sett helt själv, om man räknar med juniorer och sådana där lag som kommer in. För just nu idag så har vi inte nog mycket tid som vi egentligen behöver till våra ungdomslag och hockeyskola och juniorer, bara det. Nej, det är tråkigt förstås. Men lite gladare nyheter då. Benny, din man, han blev utsedd till årets ungdomstränare. Och med det följer ju också en liten summa pengar, 40 000. Vad kommer de användas till? Ja, de kommer väldigt väl till pass. För att vi har ju tidigare också fått NHLPA-stöd för att kunna köpa utrustning. Eller fått materialbidrag helt enkelt. Nu märker vi att vissa saker måste vi komplettera och vissa saker vill vi ta in lite större, för vi välkomnar alla som vill börja spela hos oss. Ibland är det större barn än vad vi tidigare har räknat med. Så målvaktsutrustningar för lite större barn och även lite annat för större barn är absolut välkommet att vi kan köpa in och komplettera sånt som har försvunnit eller gått sönder under de tidiga åren. Om du bara kort då, om man har barn som är sugna på att börja spela hockey eller kanske byta lag. Varför ska man välja Bayern Fans? Ja, för det första så har vi nu Sveriges bästa ungdomstränare. Det är ju jättekul att veta att man har det i sitt facit. Men
Vi är ett bra gäng, vi har fantastiska föräldrar som ställer upp. Vi har jättetrevligt här nere. Det är många som säger det som kommer särskilt till hockeyskolan eller börjar lagen att vi har en sån himla bra sammanhållning och det är trevligt att komma till oss. Och det är ju ett jättebra betyg. Och det ska vara roligt. Det ska vara roligt och trevligt att vara med oss och vi är ett skönt gäng.